jag tycker kanske ofta att den politiska retoriken inte är särskilt bra. Samtidigt som jag är nog realistisk att förstå varför politiker gör som de gör. Alltså förenklar, svartmålar, motståndare, skapar bilder av vi och dem. Inte särskilt nyanserade i sin diskussion. Inte gör det som kanske är retorikens kärna. Alltså delta i en överläggning mellan olika synpunkter, mellan olika värden som inte alltid på något enkelt sätt kan förenas med varandra. Om man låtsas som de inte vore på det sättet, är det ju väldigt lätt att skurkstämpla motståndare och så dra ner nivån på den politiska debatten. Så jag kan vara ganska kritisk fast när jag förstår orsaken till att den politiska retoriken ser ut som den gör. Men det skulle vara fullt möjligt, anser du, att den politiska retoriken skulle kunna se annorlunda ut? Eller är det ofrånkomligt? Det, alltså, retoriken är väldigt inriktad mot en publik. Och det betyder att vi alla faktiskt bär ett medansvar för hur den politiska retoriken ser ut. Även om vi kan tycka att politikerna agerar på en nivå högt över oss, att vi närmast då bara är så lekbollar för deras trolleri med orden. Men jag tror att en bra politisk retorik måste nästan börja vid köksbordet, måste börja hos oss själva i de miljöer där vi kan föra öppna, förtroende, fulla, nyanserade, mångsidiga samtal med varandra om frågor som är viktiga för oss. Och det man då kan hoppas är att sånt där kan fortplänta sig också till det offentliga samtalet, så att det får en annan karaktär. För nu är det ofta så hårt, tycker jag, och så lite ägnat att skapa samarbete mellan människor. Är det det som är din tanke med det sista kapitlet där, konsten att tala som medborgare, just den här medborgaraspekten på retoriken eller den retoriska människan? Ja. Vad ville du med det kapitlet? Ja, den är väldigt viktig för mig, och det går tillbaka till den klassiska retoriken. Alltså, den var ju utformad för medborgare i ett fritt samhälle, som förstås inte var fritt för att bara några egentligen som fick delta i det politiska beslutsfattandet i det gamla Grekland. Men där ansågs ju talekonsten vara så viktig, för att det gav en möjlighet att göra sin röst hörd och att överlägga med andra för att fatta kloka och genomtänkta beslut i viktiga samhällsfrågor. Och att kunna aktualisera den form av medborgarskap som jag kallar retoriskt medborgare. Man är retorisk människa, men som medborgare är retorisk medborgare också. Det tycker jag är viktigt. Om den här boken lite kunde bidra till det, till att beskriva den repertoar av konster, av förmågor som den retoriska medborgaren behöver, så skulle jag vara otroligt glad.